Så vi ser en jätteflott hund. Så gör hon någonting. Hon la där på mina ben. Tommy. Ligg. Tommy. Ligg. Så la hon på mig för att tänka att hon ligger ner. Tommy, kan du ligga? Kan du ligga? Ligg, Tommy. Tommy, ligg. Tommy, ligg. Vi måste lära dig ligga, okej?